Nu ska vi se om jag lyckas med det här, Camilla. Men det här är min perm. Det här är mina Martha Stewart punscher. Det var en tom plastficka där. Punch around the page. Här är borderna. Där har vi fler punch around the page. Såna här deep edge heter de där. Såna här stora punch around the page. Såna här som bara blir border. Här är andra märken av bordpunscher jag har. Jag har försökt skriva under vilka det är. Och här har vi några till. Här har jag mina blompunscher. Jag ska försöka se. På andra sidan har jag blad. Här har jag min stora favorit. Snöflingor. Jag filmar åt en kompis som ville se hur min perm ser ut. Hallå! Det var min kommentator, Benjamin. Och här är lite tags. Det här är alltså punchdelen i den här pärmen. Det finns en del. Om vi nu ska... Här är mina cirklar. Jag har några stycken. Här är mina boardpunchar som inte är Sissix, Chocodice och Tim Holtz. För de har jag på ett annat ställe. Mer boarder. Det där är faktiskt en Sissix. Mer border. Här har vi mina embossingfoldrar. Och då har jag gjort som så att jag har dragit med blå distresslina ovanpå. Så man ska se mönstret lite tydligare. Och så var den tom. Här har vi fler embossingfoldrar. Och nu sitter blå lappar på dem. Det är för att jag glömde att skriva dit märket på dem. Här har vi några fler. Vi ska se, ska vi blada lite till här. Gå lite fortare. Fler än... Här är den där har jag också som alla skriker efter. Den Stampin' Up. Så. Mamma, du pig. Han vet inte vad han pratar om, den där ungen, tror jag. Det är jag visst, mamma. Åh, den här är ju så fin. Snöflingor. Den här vet jag inte ens vad det är för märke på, men... här har vi nu kommit in på lite stämplar. Det är sago... Tema tänkte jag där. Hus och hem. Några ramar. Borden. Övrigt. Kvinnor. Flickor. De här stämplarna har faktiskt hamnat i två olika kategorier. Både i collage och flickor. Det här är lite mer maskulint. Här är några hänglar. Min pensionsförsäkring. Mer hänglar. Här har vi Whiff of Joy och lite mer hänglar. Mamma är religiös. Så, här har vi änglar. Och de här har också hamnat i collage-kategorin om inte jag missminner mig. Snöflingor. De jag hittat hittills, jag har fler. Det vet jag. Här har vi babytema. Och här har jag även stoppat in mina magnolia som har babystema. Det här är ju vad heter hon? Elzebel. Här har vi mer bebisar och barn och diverse annat jox. Dop. Men gud, jag håller kameran tokigt. Nu är vi inne på bröllop. Där har jag också stoppat in mina magnolia. Annars har jag försökt hålla mina magnolia för sig själv. Barn, bröllop, dop, student. Och ätbart och djur har jag stoppat in. Sen har jag stämpelset. Den här heter Mr. Darcy. Här har vi, det där är inte riktigt komplett, här är lite häffräcka underkläder och bikinisar och sånt. Här har vi med träd och grejer. Här är hela set och de har jag inte blandat utan de får hänga ihop. Och här är mitt hänglar walk the dog kit. Sen har vi lite bakgrundsstämplar. Finns det några stycken? Den är ingen fin. Och den här är så fin för det är en textklutt ur Stolthet och fördom. Jag tycker ju inte alls om dem. Nej då. Här har vi lite växter. Mer växter. Mer växter. Blommorna hamnade där. Ätbart. Men jag ska döpa om den här ätbart till växter också. För det där är ju en växt. Det är med en äppelkort. Natur har jag kallat det här av någon anledning. Växter är väl samma sak där. Här är mer växter. Andra märken.
vovsingar och djur. Här är älgar och kossor och hårar. Och här är det fåglar. Här är det kossor. Här är det mer fåglar. Och det här är nog magnolia djur alltihop, tror jag. Här är det mer djur. Mer djur under collage också. Jul är vi inne på nu. Hej och ho. Här går undan årstiderna, vet du. Här har vi collagestämplarna. Diverse olika saker. Du ser, här har vi de där fjärilarna och ugglan igen. Nu kommer vi in på mina nolier. Och de har jag också försökt dela in i olika kategorier. Jag har tagit det i högra handen. Det tar vi med. Det är stående Tilda, stående Edvin. Så. Och där har vi stående Tilda. Då har hon någonting i handen. Här är det Tilda med blommor. Jag ser ju. Och här är vi mer med blommor. Stående. Mer stående Tilda. Här har vi mer stående Tilda. Nu börjar de sitta ner helt plötsligt. Jag har dem sorterade så nämligen. Sittande och stående. Och här är Tilda med djur. Och här har vi Tilda sittande med djur. Och här har vi yrken. Kocka då och så sjuksyra. Och då har jag där har vi där det sitter hon, där hon kock. Och där är en symaskin. Och sen har vi Edvin, där han doktor och han är kock. Och jag har där, Edvin har jag så få stämplar som blandar jag, de sätter jag ihop. Här har vi resetema. Och här har vi resetema Edvin. Här har vi lite sagotema. Det är häxor och prinsessor och grejer. Här har vi mer sagotema. Och här har vi mer sagotema fast med Edvin då. Här har vi vatten. Och här har vi mer vatten. Och Edvin och vatten. Jul. Magnolia jul. Här du. Med paket. I strumpor och grejer. Här är Edvin och jag tar, vet du, vet. Hängande och slängande och sittande och tittande och snöskidåkande. Här har vi lite tomtar och snögubb. Mer magnum. Här har vi bakgrunder. Eller sånt där som de kan sitta på och sånt där, tänkte jag, som jag har satt här. Ja, oj vad ni blir sjösjuka nu, flickor. Oj vad lång den här vart. Men så här har jag gjort hittills. Jag har försökt hålla isär då. Oj, det var en. Ska jag vill visa den här också. Tvärt. Det här är min timpan. Perm. Med bara Timholtz grejer. Daiso. Dice. So far. Så länge det är dice. Mer dice. Det är mycket mer dice. Pumper. Mer dice. Ännu mer dice. Hus. Dice. Ett helt gäng. Kuvert har jag här och några små hus och boxar och kläder. Det där är inte en timpan. Det här är en Brenda Walton faktiskt. Här har vi hans embossingsfoldrar som jag har. Det är några stycken det också. Snöflingor. Konstigt. Ser vi något tema här? Snö, snöflingor, snögubbar. Tror vi inte Rika tycker om sådana, eller? Det var lite kort. Sen har jag ju min Swatch-perm, men den kan jag filma sen om du vill se den också, Camilla. Och ni andra får väl också titta och fundera. Puss och kram på er!